dig. Sluta! Prata med dig. Jag pratar inte med dig. Gå härifrån. Det här är Gå härifrån och prata med schnitzel istället. Mara! Du kan ju inte. Kortus benus står där borta. Och visst är det fin. I see your dirty face, hide behind your collar. What is done in vain? Truth is hard to swallow, so you pray to God to justify the way you live a lie, live a lie, live a lie. And you take your time, and you do I'm
take thinking back now. Will you ever feel the same? Mean more to me than you ever know. You're my girl and I think it's a shame that we get along this way. I'm just Då har man kroppen rakt så, då är det jättesvårt. Men det här är våghalsstående med böj. Ja, men då kan man ju göra den här. Nej, nej. Linnea, kan du visa den här då? Va? Gör den. Då kommer jag och Linnea vara här nu. Jag vet, men jag bara kollade. Men tänk också på att... Alltså, vad gör ni?